Hej, välkommen till en ny YouTube. Ja, vad ska jag säga? Lite YouTube här igen. Det här har jag redan visat. Får ni titta på mig här? Oh, här är Stampy. Min vän David. Säg hej David. Just det, jag tror att jag hörde ändå för jag har hörlurar på. Så jag får klippa in något så står hej typ. Det här är Davids hus. Han har inte byggt så mycket för den var ganska ny. Jag gjorde den precis typ. Han älskar Marabou. Och här har han sina kossor som han har döpt till. Ingenting! Så jag inte skulle döpa dem till ko, David. Han älskar kossor. Så jag ska pausa lite här nu. Så kommer jag tillbaka om en stund. Filmar. Nu är jag tillbaka igen, jag är på en ny värld. Som jag får allt jag bygger. Här är ett café. Åh, det är så bra byggt den. Åh, vad svårt det är att spela med en gång på en tal. Det är lika bra jag så. Jag kommer inte bygga något sådant. Kan jag klart för mig att börja. Var är du någonstans, David? Bara där. Men jag kan inte springa dit. Kom till mig, jag är snart vid banken. Jag ska bara leta upp David så jag pausar lite. Ja, nu är vi tillbaka. Där är David, han dricker mjölk. Jag älskar mjölk. I like mjölk. Okej. Här är det min värld. Sen lite bortåt där. Sen har vi en tror på K-banan är ditåt. För jag inte har helt fel. Och varför tog du sen det blocket, David? David, säg. Okej, vi flyger hitåt. Där ser ni något. Och det här är plan. Som står skiter. Ett är byggt av min vän Victor. Och ett är byggt av min vän David. Så det är så. Nu flyger vi hit till Mars. Oh, jag glömde att släcka lampan idag. Allvarligt har jag gjort det. Oj, vilken elräkning jag kommer få. Så jag släcker. Oh. Tack David, du släckte lampan åt mig. Men i det där rummet så är det inga lampor tyvärr. Jo, det är en lampa, men där behöver man en extra lampa för duschen. Och den är helt gratis, så får vi se det där. Förlåt för att jag strider. Den här kommer upp ganska sent, men ni kan fortfarande prenumerera och likea. Och glöm inte att skriva en kommentar om ni vill ha med varje videos med mig och David. Tyvärr kommer jag inte ta med när han pratade idag, men vi kan åka till McDonalds någon gång. Och vi gör det nu. Så, här sakta vi ner, vi vänder oss. Vi går in här på McDonalds. David, ställ dig i kassan. Ni ser, det är mycket folk på McDonalds. Jag vill ha en bulle och en fisk. Tack. Jag betalade 3 kronor. Säger David. Och han går ner och hämtar det. Och när han kommer tillbaka, jag pausar tills han kommer tillbaka. Här betalar jag för mitt köp. Det är 33 euro nu, kan man betala diamanter som ni ser. Han står inte med laser i på. För min mat. Bulle. Fisken. Där går vi ifrån det då. Så vi fortsätter, vi går. Och vi kan gå in och ta lite te.
tyst minut. Det är väldigt jobbigt att filma så här, för nu blir det sista idag. Det här är min längsta video någonsin. Det heter Bibomannen. Slut.